What's up? I'm Ludwig Niederbach and welcome to my channel. So it's been almost a year since I did a POV walk photo shoot. So I decided now when I got my own camera, my own GoPro camera, I'll just head out. I haven't done a walk like this in a long time, especially on a POV, but it's been a while since I just grabbed the camera, walked outside, snapped some photos, so I decided let's do it and let's share it. I hope you like it. Går du? Ingen aning om det. Hyfsat tråkigt. Om du går. Vänta. Hä? Rökosta? Ja, lite grann bara. Typ vid stolpen. Där. Fjällräven Center. För det var helt blint gjort så tycker jag det var ganska bra. Fan. Nej, jag ska ha haft 70-200, så hade det nog blivit bra.
Ja. Då är det så här, då är det så här gång som man inte har med sig kameran. Den där var ganska... Jag har fått gått 10 000 steg. Har du en blomma? Ja. Du kan gå, det är lugnt. Och det. Du kan gå. Säg till. Där. Du kan vända dig om. Om du vänder om bara. Så. Vad gör jag? Ja, men, nej, jag frågar med melon, men vad tror du jag gör? Det är bara gå mitt i typ. Så, tack. Var du redan klar? Jag var redan klar.
Det ser jättekonstigt. Nu när man sätter ihop allt här och redigerar här bilden, då ser man ju, det är ju samma tjej. Han förföljer hunden. Det är samma tjej på alla bilder. Hur fan är hon? Han stalkar hon ju. Den där krulliga, det är en stalker. Jag har sett hela dagen. Fan. Thank you so much for watching. Hope you like it. Leave a thumbs up if you do. Consider subscribing to the channel. And also go follow me on Instagram to see all the pictures I take. And I hope to see you in the next video. Peace out.